för att jag tycker att det behövs i fostran, helt enkelt. Och med bestraffning så antar jag att de refererar till korrigering, alltså till rättavisning. Om man nu, för det är ju ett sätt att se på det. Och vill man se på det så kan jag haka på det och säga att absolut, det använder jag. Och jag använder både och. Så att jag anser inte att det ena utesluter det andra, utan jag anser att det behövs en kombination. Och att man naturligtvis använder den positiva biten i så lång utsträckning som det går. Det är liksom alternativ A alla gånger. Men de, man ska komma ihåg att de hundarna jag har att göra med, de är förbi det. Och då krävs det att man tillrättavisar det de gör fel också. Men det finns alltså forskning som bevisar tvärtom också. Jag har massa kollegor i USA som jobbar på samma sätt som jag jobbar på. Och alltså det finns ju, de filmar ju allt de gör. Det finns ju alltså filmbevis tycker jag är starkare än någon liksom rapport i text. Men så tror du att vi har en olika syn på det här i USA kontra i Sverige? Alltså det är ju mer öppet där. Det finns ju mer folk, så att det finns ju fler uppfattningar också, och kritiken är jättestor ändå. Det är den, alltså det är det ju, var man än, sticker man ut så kommer man att få kritik, så är det ju. Liksom, följer man strömmen så är man inte lika benägen att få kritik. Men det är också de som är lite innovativa och vågar gå steget längre och testa sig fram och ha ett öppet sinne och använda olika saker som kommer längst, tycker jag. Men sen så är det ju flera som har kommenterat också att vi har ju starkare djurskyddslagar här, så vissa av de metoder som används i USA till exempel får vi inte använda här. Nej, precis. Till exempel elhalsband och stackel då, det, är ju, det får man ju inte använda. Så det är bara, alltså, man klarar ju sig utan de här sakerna, helt klart, uppenbarligen. Utan det är ju bara någonting som de använder som hjälpmedel för att de kan. Jo, alltså där har hon att göra med en hund som det låter som med mycket hög energi. Och det är svårt att trötta ut de hundarna, men det är fortfarande det första man måste göra. Så att om man inte har, för det har inte de flesta hela dagen att vara ute och gå med en sån hund, så är man ute och går så mycket som man kan. Man sätter på en klövjeväska för att trötta ut hunden, men framförallt för att ge den ett jobb. Man kan ta hjälp av ett löpband och trötta ut den ännu mer där, för om den lär sig att gå på ett löpband så kan den göra det utan koppel, och då kan man göra andra saker samtidigt så att man själv kan vara effektiv ändå. Men framförallt så vill den här hunden jobba, så han skriker efter ett jobb att sköta, och då hade jag gjort det, då hade jag aktiverat honom på ett sätt som inte är exalterande. Så till exempel agility, som kan vara en exalterande aktivitet, hade jag inte ägnat mig så mycket åt, utan kanske mer spår eller någonting annat där han får fokusera all den där fladdriga energin på en och samma sak. För trött måste han bli i första hand. Sen som hon säger så svarar han inte på korrigeringen, utan han är där 10 minuter senare. Så jag hade också, jag kan tänka mig att det finns en brist i fullföljandet, hur länge de håller på det innan de släpper korrigeringen. Så jag hade liksom sett till att hunden verkligen är nere på noll innan jag går vidare. Så jag släpper inte vad jag håller på med hunden, själva korrigeringen, förrän hunden är nere på noll. Ofta så släpper man den, som jag sa till Hanna där inne, om hunden är på nivå 4 liksom, och då är den ju tillbaka där igen mycket lättare. Så du menar att med nivå 0 så menar du att den ska vara helt lugn? Helt lugn liksom. Och då liksom man ser en suck, man ser att blicken blir helt mjuk, alltså hunden är i princip borta. Och, alltså hon kan ju tänka sig själv hur lång tid det kommer ta med en så aktiv hund. Och det gör det, och det är ofta den tiden, eftersom man inte ser de här omedelbara resultaten. Så gör man inte den metoden, men det handlar om att upprepa några gånger. Sen vet ju hunden vad människan är ute efter. Så att, det handlar om att bygga upp en auktoritär position bland annat, så att han respekterar vad som sägs, och då måste man fullfölja. För ser man en annan hund korrigera så följer de liksom efter tills den hunden har gått hela vägen innan de backar och gör någonting annat. Samtidigt som hunden måste bli trött. För så länge den har överskottsenergi så brinner den vidare. Liksom. En följdfråga på det du sa förut. Det här med att ha gåband var det några som reagerade också. Ska man använda det till sina hundar? Ja, det är en extra aktivitet. Så det får aldrig ersätta promenaderna. Det är det viktigaste av allt. Men om jag anser mig vara en person med mediumenergi, och jag har en hund med väldigt hög energi, så är det ganska troligt att jag kommer vara trött när hunden bara är på halvladdning. Om jag inte orkar gå mer, då går inte folk ut mer. Och hunden behöver ju fortfarande aktiveras mer än så. Och då är löpandet en av lösningarna man kan använda. Att när jag är trött, när vi har kommit hem och hunden fortfarande vill gå, sätt den på löpandet så att den åtminstone får sitt.
Så att det är ett jättebra hjälpmedel, men det får aldrig ersätta en promenad. Och jag tror att när det kommer på tal så tror folk att det är det handlar om, att man inte ska gå. Och det är det inte. Det är en extra insats snarare. Jag antar att hon menar är i att om hon tar ifrån den äckliga saken så blir den här på henne, tänker jag. Där är också, hon behöver en mer auktoritär position för att kunna ta en sak. För uppenbarligen hade hunden sett henne som en auktoritär individ, så hade man backat när den auktoritära individen vill ha vad hunden har. Så att det hade jag jobbat på att få en position av respekt, så att regler och gränser i övrigt fullfölja alla korrigeringar man gör, så att man ser till att det verkligen blir så. Leda med en lugn och bestämd energi och kanske inte vara så känslosam, om hon nu skulle vara det redan, det vet jag inte. Och sen var det bytesdriv också. Om hunden går igång på rörelser och sådana saker, så behöver den ett jobb att sköta. Och taxar är ju, alltså de är nära marken och de ser, de använder ögonen väldigt mycket. Så ge den ett jobb att sköta. Alltså en av de taxarna som jag har träffat som hade störst bytesdriv av alla hundar jag har sett, den blev en mästare på valla till exempel. Och har man inte tillgång till får, så kan den få valla bollar hemma. Det är någonting som kallas för tryball. Kan man se på YouTube. Det är en sak som hon kan göra. Men att hon ger hunden ett jobb att sköta. För tar man bort ett instinktivt beteende, vilket det där är, så måste det ersättas med en annan aktivitet. Men det låter som att mycket handlar om att hundarna är understimulerade också. Ja, både motionsmässigt och mentalt. Mm. För att motionsmässigt, alltså, går du ute 6 timmar om dagen, men det är flexikoppel och hunden kan göra ifrån sig när den vill, stanna när den vill, lukta när den vill, så är det ingen disciplinerad promenad. Så att det handlar bara om motion. Och då, då blir hunden inte trött i samma utsträckning som om du till exempel kräver att den ska gå bredvid, reglerar när den kissar och sådana där saker. Då får den ju tänka till också. Så man kan väva in mental stimulering i motion också, så slipper man lägga extra tid på den biten.